Idag är det min födelsedag. Men min bil gick sönder när vi skulle åka till min kalas. Rackars geléhallon. Hur ska det här gå? Missa inte Jims grymma t-shirt och den coola ryggsäcken. Finns på panay.se. Åh nej, vad ska vi göra nu? Jimmy! Oj, det verkar jättekonstigt att bilen helt plötsligt gick sönder. Alltså, jag är ingen mekaniker, men kan du någonting om bilar, Jeff? Nej, jag kan ingenting, Jimmy. Rackars geléhallon, varför skulle det bli så här på min födelsedag? Vad har jag gjort egentligen? Sara, kan du komma in och svänga? Jag behöver hjälp här borta. Du, Sara, har du köpt in alla presenterna till Jimmy nu? Ja, Tommy. Alla är inköpta. Jag tänkte gå ner och slå in dem nu. Oh, nice doodle, Sara. Medan du gör det så ska jag chill in på toaletten en stund. Det är lite kris om man säger så. Japp. Åh, det kommer bli så kul att överraska mamma. Så där, det gäller att vara noga nu. Åh, sim, sala, bim. Wow, titta Mia, är den inte fin? Åh, mamma kommer att vara så jätteglad nu. Jag undrar hur hon har det förresten. Jackans bil, starta! Nu kan det ju inte bli värre. Nej, Jimmy! Du får se det positivt! Vadå positivt? Vad kan vara positivt med det här? Ja, men det är inte direkt att det regnar och åskar och att det är hungriga vargar som vill äta upp oss. Det är jag också. Vi kanske ska grilla lite. Jimmy, det där ljudet betyder att vargarna närmar sig. Ta skydd! Ta skydd! Rackars bananer! Hur kunde det här hända? Inte nu Tommy. Vi som håller på att förbereda värsta feta festen för Jimmy. Och så går dörren i baklås. Det händer ingenting här. Vänta, Sara. Sara och Mia är där nere. Hallå, är det någon som hör mig? Hallå. Oj, hör du Mia? Det verkar vara Tommy som är inlåst på toaletten. Tommy, jag ska få ut dig därifrån. Okej, men Sara, vet du vart Jimmy har extra nyckeln någonstans? Jag ska springa och leta. Det kan ta en stund. Vänta här så länge, Tommy. Vänta här. Absolut. Jag väntar här så länge. Eller, vänta en skuddar du. Vadå vänta här? Som om att jag har något annat val än att sitta fast här inne nu. Glöm inte bort, Jimmys egna gosdjur finns på panday.se. Hur kunde detta hända? Jag så servade bilen igår! Varför hände detta mig? Jimmy! Jag har något jag ska erkänna. Va? Var det du som åt de där geléhallonen från mig igår? Va? Nej! Eller jo, det var det också! Men Jeff! Ja, men nej. Jag måste erkänna, Jimmy. Det var jag som förstörde bilen. Förstörde vad då? Bilen! Jag och Tom håller på att planera en överraskningsfest till dig i ditt hus. Och då skulle jag uppehålla dig här. Så jag plockade helt enkelt ur batteriet ur bilen. Vänta, paus. Vart är batteriet nu då? Det är det som är problemet. Jag råkar äta upp det. Äta upp ett batteri? Jeff! Det låter inte så hälsosamt. Ja, men problemet nu är att vi...
vi inte har någon bil. Men vi måste ta oss härifrån, Jimmy. Ja, jag håller med. Vi måste hem innan min födelsedag är slut. Det gäller att vi skyndar oss. För annars finns risken att vi blir vargmat. Go-go-gaga, gigi-go-go-gaga. Var tusan är det mamma har lagt nyckeln? Ja! Ja, jag hittar den! Då ska vi se. Hoppas den passar nu bara. Ja! Hallå, Tome, vakna! Jag fick upp dörren. Nu måste vi skynda oss. Vi har inte så mycket tid kvar innan mamma kommer hem. Skynda dig, Tome! Skynda dig! What? Rackars bananer, jag som hade det så trevligt här. Väldigt skönt att sitta här lugn och roligt på toaletten. All right, nu måste vi skynda oss. Yumi är här när som helst. Okej, okay, aktivera snabbhetsläget. A little nonsense is what I need. Now if you wanna get the best of me. Vakna! Vi är färdiga nu! Jag måste säga att det blev rackars bra det här ändå. Men vänta nu, det fattas någonting va? Presenten! Vi måste lägga in presenten också! Just det! Vi ska se, jag fixar det. Oh, rackars bananer, den här var tung. Okej, jag ställer den här borta också. Oh, just det! Jag ska ju göra de här ballongerna också. Vi ska se här. Bodobung, bidibing, bidibang. Och då ska vi se... Det här blev en giraff! Tommy, det där är ingen giraff, det är en hund. Just det. Jag kan inte se skillnad på dem. Jag ställer den här borta, tror jag. Ursäkta? Vänta nu, vad händer? Så, jag vet inte vad jag håller på med. Vi ställer den där. Han får vakta ingången nu. Oh, Yumi och Jeff är alldeles strax tillbaka. Det här kommer bli så rackars bra! Och hörni... Jag har faktiskt en sista överraskning till Yumi som inte ens ni har fått sett. Och det är riktigt rackar bra överraskning. Skynda dig Jeff, vi måste hinna hem nu. Ja. Jag har korta ben Yumi. Du är så seg, kom. Jeff. Jag kan inte förstå att du åt upp mina geléhallon. Nej, men de såg så goda ut. Du skulle gjort samma sak faktiskt om du hittade geléhallon hos mig. Nej, det hade jag verkligen inte gjort. Nästa gång jag låsa in de där geléhallonen. Jimmy. Vad är det? Hörde du det där? Jag tror jag hörde någonting. Vad var det? Det är någonting som förföljer oss. Kom igen, Yumi. Tänk. Annars blir vi vargmat. Vänta, jag har det. Du, Jeff. Ja, Yumi, vi har inte tid med det här. Det kommer en varg mot oss. Jag vill säga någonting till dig. Ja, säg det snabbt, Yumi. Vi har inte tid. Ja. Va? Ja. Nej. Ja. Säg det till Yumi. Jeff. Yumi, säg det till dig. Jag heter Jeff. Vargen blev skrämd. Jeff, skynda dig. Vi måste hem innan min födelsedag är över. Ja, men Jimmy, lovar du mig att aldrig mer kalla mig Jeff? Ja. Skynda dig nu. Ja. Äntligen hemma. Nu är jag hemma allihopa. Jeff, hade inte ni förberett ett överraskningsfest till mig här? Nej, Jimmy. Jag trodde det, men de kanske har fått något annat för sig. Du kan inte mena allvar. Jag höll på att få en blixt i huvudet, blev jagad av vargar för att de ska ställa in min födelsedagsfest. Men Jimmy, jag kan tro för det. Surprise! Stort grattis på födelsedagen, Yumi Pummeling och Sylt! Nej men kanske blir en fantastisk födelsedag till slut?
här cupcaken. Det här blev ju världens bästa födelsedag ändå. Ja, och vet du vad det bästa är, Yumi Pumi? Det är att jag faktiskt har en sista överraskning till dig. Åh, vad kul! En överraskning, visa mig. Okej, ni får följa med ut allihopa. Komsi, komsi. Tada! Här har du din ultimata överraskning, Yumi. Tommy, vart är överraskningen då? Ja, vart är den? Ja, men, vänd er om, era racka bajsare. Va? Jag passade på att måla ditt hus gult medan du var borta. Men gult? Och jag hatar ju gult! Åh, Tommy!